Hej allihopa, nu är vi på väg mot septembermilen. Åh jävlar, jag ska springa mil. Ja. Jag tänkte blogga om det här, men jag vet inte vägen, det är jättekul. Men i alla fall, jag kommer nog inte kunna filma allt, för då och då måste jag kolla på kartan så jag hittar dit. Och som ni kan se, det är inte väder, så jag ska gå in och hämta jackan. Så börjar vi gå mot målet. Vi ses när jag har tagit på mig jackan idag. Okej, nu börjar vi färden mot milen. Ja, som jag sa, det är dåligt väder. Det är inget trevligt. Jag vet inte vad ni kan se att det regnar, men ja, nu ska vi gå någonstans. Jag tror vi ska mot Willys enligt kartan. Som jag sa tidigare innan jag började filma, det är typ så. Jag ska gå dit och jag har ingen aning om var det ligger. Jävlar, där var en vattenpöl. Hoppas jag klarar att springa en mil, jag är osäker på det. Men man skulle ge dem någon rondell. Men jag ska ta och titta på kartan lite nu, så vi kommer och ser ifall vi hittar dit. Ja, nu har jag kollat på kartan. Och det såg ut som att jag var på rätt väg, så ja, vi får se hur det går, jävlar. Ja. Så vi ser hur det går. Men nu behöver jag kolla på kartan. Och jävlar, nu kommer en bil. Men jag måste kolla på kartan nu så att jag hamnar rätt och inte går åt fel håll. Ja, men jag måste kolla på kartan. Så nu så att jag hamnar rätt. Nu är vi i Willys. Så ja, det var en varningstriangel, men nu så ska vi under någon tunnel. Men jag måste fortsätta kolla på kartan så jag inte tar fel tunnel, det finns två. Så ja, vi ses om ett tag. Ja, men där borta ser ni, jag har precis passerat Willys just nu. Och vad heter det? Jag träffar idrottsläraren, så jag är på väg på rätt väg, så det är jättebra. Men det är en lång väg kvar att gå. Nu måste jag fortsätta kolla på kartan, men jag vill ändå att ni ska vara med mig och se när jag är ute i okänd mark och går. Så ja, vi ses senare. Nice, det börjar skylta mot Hindriksheden. Målet är nära här nu. Nu är vi nära målet. Alltså det är inte långt härifrån, men ja. Ja. Här är tunneln. Så ja, vi ska väl gå igenom här. Här är några stycken som är. Ja. Hej, hej. Ja, där har ni Marcus och Alexander. Marcus och Alexander är med också, men de har cykel. Så ja, men som sagt, nu måste jag kolla på kartan. Så jävlar vad blöt det blir i håret. Borde tagit med en mössa. Men ja, vi ses senare. Hej. Okej, nu är vi på helt okänd mark här. Här på den här sidan känner jag mig mycket obekväm med att vara. Har aldrig varit här faktiskt, så shit. Det här kommer bli intressant alltså. Jag vill inte se någonting. Det regnar lite. Okej. Mina polare kommer precis förbi. Och så, men de skulle cykla under såklart, men nu går vi under till tunneln. Så, ja. Se senare. Okay. Nu är det tiden som brister. Jag bara, oh jävlar vad varmt det är. Men det är 15 minuter jag har på mig att komma dit. Sen så ska vi springa en mil, jättekul. Ja, kommer bli succé. Så nu måste vi gå på här, raska takter. Tjup, tjup, tjup. Ja, men nu kommer vi nog hitta hit, för nu har vi hittat vägen och nu är det bara för den här, så ska vi vara framme. Så ja.
Vi klarar det! Vi är framme vid starten. Nu är det bara en mil att springa. Så är vi klara. Hallå, nu har vi sprungit en mil. Och där ser ni, jag är jävligt lerig. Jag har ramlat. Jag filmar in där all lera är just nu. Ja. Jag vet inte hur bra jag kan se, men jag har ramlat i alla fall. Så. Men nu så ska jag ta och gå hem eller jogga hem eller ja. Jag har ingen aning riktigt, men ja. Jag har väl den här utsikten.